allihopa och välkomna till en ny YouTube-video. Idag ska vi prata lite om det här med att använda externa byråer och producenter när man bygger utbildning för sin organisation. Och jag har naturligtvis med mig en fantastisk gäst, Joel. Välkommen! Tack så jättemycket. Kan inte du berätta bara lite kort vem du är och vad du pysslar med? Jag är numera vd på lärbyrån Digicy. Vi är ju en byrå som jobbar med lärande generellt, både som rådgivare men också som producenter utav utbildningsmaterial, oftast digitalt utbildningsmaterial. Jag har jobbat i branschen sedan jättelänge, började som AD och har fått nöjet att jobba med all möjlig olika typer utav produktion, både det vi idag lite slarvigt kallar klassisk e-learning, men också med att hands-on för hjälpa kunder att skapa videos, animationer, grafikmallar och förhålla sig till de produktionsverktyg som kunderna jobbar i. Precis, ja, men och det var lite det som jag tänkte när jag bjöd in dig här, att vi jobbar ju på sätt och vis ganska lika, fast ändå inte riktigt lika. Ni är en större byrå, jag är mest jag med lite underkonsulter som rycker in när det behövs. Men vi hjälper ju båda kunder som av någon anledning inte har 100% egen kapacitet att ro i land ett utbildningsprojekt eller liksom en ambition som de har. Oftast har man ju större ambitioner än vad man har kapacitet till. Ja, men precis. Ja, men jag tänker att många är också bara så här, alltså det finns ju också många som aldrig har tänkt tanken att ta in en extern byrå. Eller hur? Utan de bara, vi gör det vi gör det vi kan. Det här är vad vi har. Det finns ingen budget för någonting annat. Det är bara att leva med. Men när det kan finnas lite budget så har man ju möjligheten att ringa in någon annan och säga hej, du kan saker vi inte kan. Eller du har kapacitet när vi inte har kapacitet. Eller vad det nu är, kan du hjälpa oss? Och det är där vi rycker in, du och jag, som små superhjältar. Och styr upp fantastiska utbildningar och liknande. Men det är precis, det är det som är i alla fall det roliga när man känner att man verkligen hjälper kunden att åstadkomma den där drömmen eller den planen som man har. Ja, och jag menar, jag gissar att på samma sätt som du, vissa kunder har man över lång tid och vissa kunder gör man mer när man går in och gör ett projekt och sen liksom, kanske man gör något annat i framtiden, oklart. Men det är, alltså jag tycker att det är jättekul för att jag tycker om variation och jag älskar att få se alla olika kunder och deras utmaningar och vad de håller på med. Men det jag tänker att vi ska prata om idag, det är ju egentligen hur man ska tänka kring, men vad gör vi? Vad ska man be oss att göra? Och vad ska man kanske göra själv om man kan? Och för- och nackdelarna med det. Så att det finns ju två scenarion kan man säga. Det ena är ju då, eller det finns ju tre scenarion. Det ena är, jag rådger, kunden producerar allting själv. Eller jag producerar allting. Alternativt då en mix. Kunden och jag producerar lite varsitt, eller vad ska jag säga, blandar upp det lite. Och jag tänker att vi bara ska liksom försöka börja med att reda ut för- och nackdelarna med det här. Så vad är fördelarna med att låta dig göra materialet, produktionen? Om vi verkligen generaliserar då. Jag skulle vilja säga innan vi går in i generaliseringen så tänker jag att i det vi producerar i våran bransch, som vi rör oss inom learning and development, så kan man ju verkligen behöva skilja på content, produktion och kurs. Och det har, tänker jag, mycket med att göra vad syftet är med det man producerar. Och då väldigt schematiskt tänker jag att en kurs är någonting som jag tänker att det här är någonting som vi följer upp och som ska leva över tid, som vi kanske vill till och med sätta ett krav på att alla ska ha gått eller att en viss målgrupp ska ha gått och färdigställt. Medan content kanske mer är kommunikation som driver utveckling och lärande. Och där tänker jag att det skiljer sig ganska mycket åt. För att kommunikation är en insats, tänker du? Ja, exakt. En kommunikation. Det skulle kunna vara liksom att vi gör en artikel som ska utbilda om någonting eller peka på en how-to-guide eller en tutorial-video som ska promota ett specifikt verktyg som vi ska börja använda, etc. Men oavsett egentligen, jag vill bara ha det sagt så vi har det att förhålla oss till i samtalet, tänker jag. Men oavsett så fördelar och nackdelar, om vi tänker
vi börjar med kapacitet, det vi ju pratade om. En klassisk fråga från många av mina kunder är att det kanske finns ett projekt som är prioriterat, men de är redan överbelastade. Så de behöver vår hjälp. Då blir det så uppenbart att vi kommer in med kapaciteten och kan boosta deras avdelning under en period för ett specifikt projekt. Det är en tydlig fördel. Nackdelen med det är att de själva kanske inte äger utvecklingen och i värsta fall inte har koll på vilka verktyg eller hur vi har producerat det. Så man blir kanske lite inlåst. Och om projektet ska uppdateras eller om det förändras på något sätt så blir man lite bunden till att fortsätta jobba med samma leverantör. Det är klart en nackdel så. Precis, ja men och så är det ju verkligen och jag tror att jag brukar, för jag tänker att det är inte så att det finns ett rätt och fel här utan vi konsulterar ju med våra kunder i samband med att vi startar upp ett samarbete, det vill säga allting från vad har ni för kapacitet till hur ofta ska det här uppdateras, hur föränderligt är det här ämnet, vad har de för plattformar och verktyg och möjligheter att hosta innehåll och så vidare, vad har de för LMS, använder de ett specifikt författarverktyg för då kanske vi ska använda samma, så att även om vi gör det så kan de då få alla källfilerna och originalen och så vidare. Så att det är ju inte så att det finns ett rätt eller fel svar här kanske. Men verkligen inte. Men om man tänker på en produktion som hypotetiskt som skulle kunna göras av vem som helst. Vi förenklar det jättemycket nu och tänker att en PowerPoint-slide, den kan ju vem som helst presentera. Man kan göra den olika bra. Absolut. Och allting handlar på något sätt om att berätta. Någonting ska förmedlas. Och med en duktig visuell berättande. Ett bra visuellt berättande. Eller en duktig copy så kan man ju vara mer eller mindre effektiv helt enkelt. Och så är det verkligen. Där tänker jag, det är en fördel givetvis att ta hjälp av någon som jobbar med det här alltid. Även om jag kan göra det själv så går det ju snabbare om någon annan gör det ibland. Det där är en fördel. Ja, men och sen kan jag göra det själv på vilken nivå? Alltså jag tänker så alla kan göra en video. Men jag kanske kan göra en bättre video. Eller vad man ska säga, än vad ni kan göra in-house. Eller det beror på vissa företag gör ju fantastiska in-house-videos. Men andra kanske då inte har den kapaciteten eller tillgång till studio eller utrustning eller vad det nu kan tänkas vara som jag då kanske har investerat i istället eftersom jag gör det här så ofta. Och samma sak med programvara kopplat till redigering eller effekter eller liksom alla sådana grejer. Ja, men ta en sån här inspelning till exempel. Det kan vi ju hjälpa kunden att skapa bättre material, men då kanske det krävs bättre utrustning. Jag hade kunnat uppa min webbkamera i det här fallet, men nu har jag istället en extern mikrofon som kanske inte vem som helst har, som gör att ljudkvaliteten blir bättre. Och det är väl sådana här små detaljer i både, som sagt, programvara eller hårdvara som ju såklart kan underlätta om man tar in extern hjälp. Får jag fråga dig, du sa den tredje kategorin är mixen. Den tänker jag man kan se på både mikro- och makronivå. Absolut, fördelningen kan ju vara hur som helst däremellan. Exakt. Men om man börjar med mikronivån verkligen, en content-bit eller vad man ska kalla det. Hur jobbar du med kunden om de känner att vi vill vara så smarta som möjligt. Jag har massa tid här. Jag vill gärna göra, men jag vill ha din hjälp att göra det lite proffsigare. Precis. Ja, men alltså om man liksom bara ska backa tillbaka till hur man tänker kring en hel utbildning. Vi gör ju oftast en produktionsplan. Alltså det här, vi har ett koncept, det här är liksom alla pedagogiska tankar vi har. Så här tänker vi att det ska liksom nå fram. Och allt det här är det vi vill producera. Säger kunden, jag har ganska mycket tid, ja men då kanske vi väljer att producera saker som vi vet att kunden kan producera. Eller att producera i verktyg som vi vet att kunden kan hantera. Så om man tar video till exempel, alltså du kan ju göra en video i PowerPoint.
Du kan göra en video och spela in så här i Zoom eller Teams eller vad det nu är. Du kan spela in med en webbkamera, du kan spela in med en cool kamera. Och så att om kunden säger nej men jag vill bygga själv, ja, men då planerar vi då kanske innehållet utifrån att ja, men då är det de här verktygen vi kommer använda. Och liksom basera det på det. Medan om planen är att jag ska göra det, ja men då kan jag ju gå loss med alla liksom coola grejer som jag har. Sen så vissa organisationer man jobbar med, de vill investera i grejer och där är en del av det man stöttar i faktiskt att köpa in utrustning och lära sig den, och då kanske vi ses tillsammans i deras lokaler och hjälper dem att bygga upp studio och förstå de här kamerorna de har köpt och räkna ut vilka mikrofoner de ska köpa och liksom alla sådana bitar. Och jag försöker generellt tänka att det är liksom alltid en tvåstegsraket, att även om det är jag som bygger allting nu så vill jag att de ska lära sig att bygga mer själva på sikt. På något plan. Alltså förstå hur vi bygger kurser, varför vi väljer som vi väljer. Vad är liksom tanken? Varför vill vi göra en video av just det här? Varför är det här inte ett bra ämne för video? Alltså alla såna här... jag försöker förklara den tankeprocessen också för att i framtiden när de ska bygga sig andra kurser kanske ändå få med sig liksom det tankesättet. Ja, det där är något som jag har med mig som gång på gång bevisar sig på något sätt, att förtroendet, att jag inte bara vill göra mitt projekt och avsluta det framgångsrikt, utan jag vill verkligen hjälpa kunden att förstå hur det funkar, hur man kan använda det här, hur man kan göra det ännu bättre nästa gång. Att visa det genuina intresset för kunden, det har ju verkligen jag fått liksom betalt många gånger om genom åren. Genom då långsiktighet och långsiktiga relationer. Ja, men jag tänker liksom, man kan tänka att man är en producent, man kan också tänka att man är en partner. Och jag tror att jag tänker att jag är en partner i att liksom nå resultat, och utbildning är ett verktyg då som vi kan använda för det. Det är bra. Där är ju verkligen, apropå när vi började prata om vilka olika konstellationer vi jobbar i, så där är ju verkligen en likhet i hur vi jobbar. Där jag ser på oss som byrå som just en partner. Och det är väl det som gör att jag drar mig för att säga att vi är en produktionsbyrå, för då blir det lite mer på projektbasis att vi beställer ett projekt, medan lärbyrån Digisy är liksom kundens samarbetspartner och kanske som externa inhouse-byrå eller den förlängda armen eller hur man nu vill formulera sig. Det är otroligt kul. I det läget tänker jag, utifrån det här med vem gör vad? Ja, men precis. Vi har en idé av att vi behöver lansera den här satsningen på ämne X. Det jag tänker på är som allra viktigast, det är att verkligen börja med precis det vi pratar om nu. Reda ut kapacitet och ambition, och kanske framförallt ambition att förvalta. För det påverkar ju otroligt mycket beslutet vem som ska göra vad. Om det här är någonting som ska vara relativt statiskt, ja men då förlorar man ju inte så mycket på att inte kunna förvalta det sen. Utan ja men låt då proffset använda proffsverktyget för att få så högsta möjliga kvalitet. Medan om ambitionen är att det här är något som ska leva över tid och vi ska fortsätta fylla på med content, utbildningsplanen ska växa och vi ska generera innehåll etc. Då är det en helt annan förutsättning, tänker jag. Och förutom då kapacitet och ambition så är en väldigt väsentlig poäng är ju vilka tekniska förutsättningar man har. Vilka verktyg har ni då som kund i eran miljö? Har ni ett LMS och det är där vi ska följa upp kursen? Ja, men då har vi de ramarna att förhålla oss till. Har vi ett intranät och det är där som den här kunskapen ska förmedlas, ja, men då är det helt andra förutsättningar och då kanske behovet eller vikten av att faktiskt kunna förvalta det själva är otroligt mycket högre. Ja, men som sagt, vissa organisationer man jobbar med har ju praktiskt taget inte en utbildningsavdelning. Och andra har en ganska stor utbildningsavdelning. Och det påverkar också jättemycket vad de ens kan förvalta och kan göra själva. Så vissa, även om de vill förvalta det själva,
kan faktiskt inte förvalta det själva, utan vet redan om från början att när jag kommer behöva hjälp när det är dags att uppdatera. Det är tydligt redan nu, och då kan vi ju liksom i vår plan lägga in det, budgetera för det, se till att vi är medvetna om det. Men jag tycker att det är viktigt som du säger att redan i liksom uppstarten så måste man prata om förvaltning. Alltså vad händer med det här sen? Hur länge kan det här innehållet leva? För att för det kan ju också handla om att säga så här, men jag kanske gör jätteproffsiga filmer åt er, men contentet i övrigt är lätt för er att uppdatera, och då ser vi till att i filmerna lägger vi inte det som kommer förändras ofta, utan det lägger vi kanske i bilder istället, som ni lätt kan göra i Canva eller liksom uppdatera i Canva eller i PowerPoint eller vad det nu är för någonting, eller liksom det lägger vi som text. Det finns ju så många dåliga exempel där man bygger en systemutbildning på 3 timmar med massor med tutorials. Och sen är det en hel del som byts ut i systemet och hela utbildningen blir irrelevant och att man inte kan uppdatera den. Nej, men så att även när man väljer att göra, när man väljer vilket content man ska göra egentligen, tänker jag, så tar man ju både hänsyn till pedagogiskt, liksom, vad tror vi är bäst content för det här innehållet för att nå fram och liksom bli tydligt och lätt att ta till sig och så vidare. Men också hur länge kan det här typen av content leva om vi gör det i det här formatet? Precis. Jag kämpar jättehårt med att få mina kunder att inte säga datum i sina filmer till exempel. Eller att inte säga saker som nu till hösten ska vi. För jag säger, okej, men då efter hösten så kan vi inte använda den här videon längre. För då är den daterad, då kommer den kännas liksom inaktuell. Ja, men så att jag tror också att man kan, när vi producerar, när vi väljer vem som ska göra vad, så kan det också vara så att jag säger att om vi nu gör den här mixen, att kunden försöker göra det innehållet som är minst statiskt. Mest föränderligt. Och jag kanske gör det som är mest statiskt. För att då håller den liksom investeringen i kvalitet och pengar som det innebär att jag gör det, den håller länge. Medan det kunden då gör själv är det som de vet kanske måste uppdateras en gång om året, en gång i halvåret och så vidare. Precis, det är lite samma sak egentligen som om vi bygger en kurs och har en budget att förhålla oss till, så brukar vi vara väldigt noga med att välja ut vilka delar är det som, var ska vi lägga krutet? Där vi vet att här får vi mest bang for the bucks och vi gör någonting lite extra, och det är dessutom statiskt. Det är någonting som vi är säkra på att det inte ska uppdateras. Så kan vi i de andra delarna i kursen göra lite enklare produktionstekniskt för att vara mer effektiva med budgeten och också öppna upp för eventuella uppdateringar. Då. Så det är samma tänk egentligen, oavsett om det är en sluten budget, ett slutet projekt, eller om det är i ett sammanhang då, där säg att du gör en ledarskapsplattform på ert intranät. Det är en typisk, där behöver vi ha lite content som då verkligen andas proffsighet och tydlighet och lägger en grund. Men sen kan vi bygga på. Det kanske absolut viktigaste är ju att andra ledare i organisationen får dela sina tankar. Och det kan vi då tillåta att det verkligen är låg budget eller enkelt skapat. Ja, men precis. Jag smackade upp min mobil här och spelade in 3 tips till dig. Men exakt. Men det kan jag också tänka kan vara, alltså, och det är kanske lite utanför för det här, men det handlar också om vad man vill ha för känsla i sin video. För det har absolut hänt att jag har stått bakom med en vd som står och pratar i sin mobil och regisserar därifrån. För att det är känslan jag vill ha, är det här hemsnickrade direkta tilltalet, eller hur? Så att även fast jag har alla coola kameror och alla grejer, så vill vi att det ska kännas som att jag pratar direkt till dig. Det är väldigt liksom få lager mellan oss. Exakt. Och så kan kunden göra det själv, och är det den känslan vi är ute efter, så är det klart att de ska göra det. Eller så kommer jag då in och fixar så att det blir den känslan, fast med mig bakom kulisserna. Men vissa typs nivåer, som om de vill att det ska kännas riktigt proffsigt, som sagt, då kan det vara svårt att göra in-house själv på mobilen, eller vad det nu är för någonting. Och då är det ju bättre att utnyttja faktumet att jag har alla de här resurserna. Så för nu pratar vi om vem som ska producera vad, men jag menar, den kompetensen vi erbjuder som man framför allt ska ta tillvara, tänker jag, det är ju just våran erfarenhet av att bygga kurser. Vad är bra content? Vad är rätt tilltal här? Hur ska vi tänka?
när vi bygger det här, och sen kan vi prata om vem som bygger vad. Men att framförallt kanske då våga experimentera lite med innehållet. Jag upplever att det finns en rädsla kanske för det här informella. Det här lite liksom, i många organisationer, att allting måste vara så otroligt liksom, producerat och proffsigt. Och jag kan ibland liksom vilja backa där och bara, nej men alltså i det här fallet, säg vi ska bygga en kund- och serviceutbildning, alla har en kund- och serviceutbildning, eller hur? Det kanske är mycket trevligare om det står medarbetare ute på sina faktiska arbetsplatser. Säg att det är en butikskedja. Det är folk som står där, de har sina profilkläder på sig, man ser kassorna i bakgrunden och så ger de sina bästa tips. Och så ser det ut som att de pratar med mobilen, oavsett om jag står bakom eller om de faktiskt gjorde det själva, det är egentligen skitsamma. Men den känslan är kanske mycket bättre än om vi drog in dem i en studio eller gjorde någon jättehäftig animerad film med massa B-roll och liksom. Därför att det känns så genuint. Precis, det handlar om att bli tydlig med avsändaren och att verkligen skapa den här personliga kontakten till den som berättar eller den som faktiskt har ämneskunskapen. Precis, men om vi säger till ett annat exempel, så att vi vill göra kvalitet och miljöutbildning, vi ska prata om hållbarhet eller någonting. Där kanske snarare så att vi vill att det ska vara tydligt att här är en expert. Eller hur? Det här är allvarliga grejer. Det här är liksom... och då väljer vi kanske, som sagt, en mer stelare format, eller vad man ska säga, ett mer klassiskt proffsigt format, för att liksom verkligen trycka på, det här är så himla seriöst. Det här är så allvarligt. Så att man... men det här är ju jättebra. Det du är inne på nu är ju verkligen att oavsett vem som ska göra vad, så blir det ju otroligt viktigt att analysera vad är det vi vill kommunicera. Vad har vi för förutsättningar, ambitioner och teknik att använda oss av. Och sen då göra medvetna val utifrån det. Ja, och jag vet inte hur du gör, men jag har alltså också gjort så att vi har plockat in medarbetare som har fått gå en intern kurs med mig, eller de ska säga så här filmar du med din kamera, innan de får gå ut och sen spela in sina egna instruktionsfilmer eller vad det nu är för någonting. Så att man kan ju också titta ur det perspektivet. Alltså kunden kanske inte har kompetens att spela in själva nu. Men i projektet så kan vi ju lägga tid och pengar på att de ska lära sig det. Dels för att det är en framtida investering, även för uppdateringar, framtida filmer eller vad det nu är för någonting. Ja, men verkligen så. I vårt fall, flera av våra samarbeten är precis så att det är inte projektet i sig de har köpt, utan de vill ha vår hjälp att boosta sin kompetens för att skapa innehåll. Och där vi snarare är då experten på deras egna verktyg och lär dem och utrustar dem att kunna skapa. Vilket är det blir en grundförutsättning för att de ska kunna bedriva en bra verksamhet egentligen då. Och det tycker jag är bland de roligaste samarbeten. För har man lagt den grunden, då blir det så tydligt sen också när, vad ska man säga, de blir stjärnor. Nu säger jag då pratar jag i regel om, jag kanske framförallt tänker på learning and development-avdelningen. Hur stor eller liten den än är. Som i sin tur kan utrusta hela organisationen. Men i det här exemplet som jag tar där man säger att HR-avdelningen köper in våran hjälp att boosta teamets kompetens. Det har ju ofta lett till att det blir så otroligt tydligt för dem när de kan göra det själva och när de behöver hjälp. För då har vi verkligen etablerat det där samarbetet och man förstår vad är det vi tillför rent tekniskt då, i teknisk kompetens. Men om vi ska sammanfatta här nu det du säger, eller det vi har pratat om, så vi startar upp, det är det viktigaste, eller hur? Och så har vi en diskussion, vad ska hända, hur ska det förvaltas, vem ska göra vad? Och sen hjälper om man har insikt i, men vad är vi kapabla att producera själva och vad förstår vi att vi behöver hjälp med? Och det finns alltid möjligheten att tänka att man i processen kan också lära sig att göra grejer man inte kan i början av processen. Så att man också på sikt både kan uppdatera men bli mer självförsörjande på sikt. Precis, och detalj där att reda ut ambitionen. Är det kortsiktigt för just det här projektet eller är det ett arbetssätt som vi vill ha över tid? Det avgör ju verkligen, är det värt för oss att lära oss hur man filmar med mobilkamera? Eller ska vi bara låta någon annan göra det?
Nej, men och det sista jag tänker, alltså, åtminstone för min del, jag vet inte hur det är med er, men jag brukar säga att jag jobbar verktygsoberoende, det vill säga det spelar ingen roll för mig vilket LMS eller vilken plattform en kund har eller vilket författarverktyg de använder. Utan om det är så att de har ett verktyg de föredrar, då använder jag det verktyget också av den anledningen att de ska kunna uppdatera eller liksom, att det ska se likadant ut eller hålla en jämn kvalitet med övrigt innehåll eller vad det kan tänkas vara för någonting. Så där måste man väl också säkerställa då, om man vill ta in dem, kan de arbeta i era verktyg om det är viktigt för er. För som kund behöver man kanske vara tydlig där. Nej, men det är det här som gäller, det är det här författarverktyget. Ja, verkligen. Har man en strategi satt redan för vilka verktyg man ska jobba med, då kan det bli väldigt fel om vi propsar på att... Jag har ett mycket roligare verktyg som jag föredrar. Ja, men precis. Eller om de säger att allt ska byggas i PowerPoint, då är det så här, då bygger vi allt i PowerPoint. Jag tänker inte vara kinkig på det viset, utan det är klart. Och då får jag roa mig med min expertis i PowerPoint istället då, och göra roliga filmer i PowerPoint eller vad det nu är för någonting. Ja, men precis. Det är just reda ut de tekniska förutsättningarna. Vilka verktyg ska vi använda? Av vilken anledning ska vi använda dem? Och en sista punkt på den här listan, och det kanske vi inte har pratat så mycket om, men den blir otroligt viktig. Det är att för att det ska kunna gå att förvalta överhuvudtaget, så blir det otroligt viktigt att vi håller en struktur och ordning. Både i filerna, men också i filstrukturen som vi jobbar i. Kommer vi till ytterligare komplexitet då, ska vi jobba i en samarbetsyta gemensamt i kundens teamsmiljö till exempel, eller ska jag ha min egen mapp som jag sen i slutändan lämnar över? Jag är med i väldigt många företags olika team, kan jag säga. Det är en djungel varje gång man ska logga in i Teams. Vem är du idag? Nej, men så är det ju. Och framförallt också original. Alltså vem äger originalen? Även om jag gör en Premiere Pro-video. Jag kan ju fortfarande lämna över hela det projektet om de kan använda Premiere. Då behöver de inte komma tillbaka till mig. För att vi kan ha en överenskommelse från början att nej, men ni äger alla liksom projektfiler. Eller så kan man komma överens om att nej, det gör ni inte. Vill ni uppdatera så får ni komma till mig. Jag gillar inte att jobba så. Jag föredrar att liksom tänka att kom till mig för att ni vill komma till mig. Ja, men det är samma här, och i slutändan kanske det, jag menar det, i det fallet, det är ett typiskt fall där de kommer komma till dig. Även om man har möjligheten, alltså man visar en attityd såklart att jag sätter ingen prestige i att det är jag som ska göra det. Jag kanske blir sjukskriven eller jag kanske försvinner bort, flyttar utomlands och inte alltid tillgänglig. Så ni äger innehållet så att någon annan skulle kunna. Men finns jag tillgänglig 2 år senare, så då blir det ju för mig de frågar först. Ja, men precis. Jo, men och det är ju, jag tänker att det är en del av det här partnerskapet. Och det är bara, nu försöker vi avsluta här och så kommer jag på nya grejer jag vill säga. Det är så himla typiskt. Men det jag tänkte säga mer är också att jag tror att det är viktigt att liksom kunden känner att jag är varsam med deras pengar. Och deras tid. Det blir mycket roligare så. Att det finns en respekt för att inte bara säga så här, men det kostar så här mycket, jag gör det. Utan liksom om de säger så här, budgeten är tajt, men då anpassar vi ambitionsnivåerna och vem som gör vad och så vidare efter det. Eller om de har andra utmaningar som de liksom behöver att man tar hänsyn till, så löser vi ju alltid det. Så. Jag brukar få frågan, vad kostar det att göra en utbildning? Och jag är så här, hur långt är ett snöre? Du vet, det går inte att säga. Jag brukar snarare säga så här, men vad har ni råd med? Vad vill ni uppnå? Vad har ni råd med? Och så ser vi om vi kan lösa det. Och oftast kan vi det. Det där är ju en dans mellan beställare och leverantör. Och som alltid, ju mer förtroende man har mellan varandra, ju längre man har dansat tillsammans, desto enklare är det att reda ut det där. Men jag tänker att förhållningssättet som du beskriver, jag tror helt och hållet, jag är helt enig med att vad har vi att jobba med, så gör vi det bästa vi kan tillsammans med det. Och full respekt för varandra, och vi gör det här tillsammans. Det är liksom, då blir det ju så bra det kan bli. Börjar vi bli snikna mot varandra från båda håll, så då kommer resultatet bli sämre. Så är det bara.
Exakt, ja. Nej men då. Du, vi måste avsluta den här videon. Kommer bli jättelång och min stackars videoundertextare kommer gå sönder av koncentration. Men tusen tack Joel för att du kom tillbaka. Eller för att du kom hit. Tusen tack för att du kom hit är det jag försöker säga. Och jag hoppas att du kommer tillbaka och vi kan prata om andra grejer här som kom upp under samtalets gång som man skulle vilja gräva lite djupare. Ja, men det är ju alltid kul att nörda ner sig i sånt här. Jag tycker det och jag vet att du tycker det också. Så det är lätta tider rinner iväg men kul att reflektera lite över just det här ämnet. Ja, kul. Och tyckte du att det här var superintressant, spännande, upplysande eller någonting annat så får du jättegärna trycka på den här gilla-tummen, kommentera, dela med någon annan. Funderar ni på att köpa in tjänster så kan man kontakta båda oss och diskutera vad vi kan hjälpa till med. Så vi finns här för dig. Tack! Jättebra, tack så mycket!